lite pirrig hela dagen, men nu känns det mycket bättre. Varmt välkomna till Playhouse Teater och vårsamling 2023. Björn heter jag, är teaterchef här på Playhouse och tror att jag har sett de flesta av er tidigare. Men kanske inte alla. Vi har ju här ikväll en rekordsamling samtidigt av Playhouse-vänner, Playhouse-ambassadörer och Playhouse-stammisar. Majoriteten av er som är här ikväll är alltså sådana som har varit på Playhouse inte bara en gång utan kanske 2, 3, 4. Det finns till och med människor här ikväll som har varit med oss sedan våra första stapplande produktioner på Civilgatan för många år sedan. Så är det faktiskt, att det är fantastiskt roligt att ha er alla här ikväll. Hur var pizza? Det gläder mig mycket. Det här med att ha restaurang i lokalerna är en spännande erfarenhet, kan jag säga. Och vi är otroligt glada över den krögare som har tagit över nu, Grazie Teatro. Och de verkar toppen. Jag blir hälsad varje morgon med good morning sir. Jag är helt nöjd. Ja. Kärnan i Playhouse Teaters verksamhet och så som den har varit ända sedan Civilgatan, kärnan i det vi gör, det är sökandet efter nya berättelser. Nya berättelser, ofta skrivna av dramatiker som aldrig spelade i Sverige. Berättelser och pjäser som vi hoppas ska få livets sträng att vibrera i bröstet. Pjäser som vi hoppas ska vara angelägna, berättelser som är angelägna men samtidigt eviga, som skildrar människans eviga dilemma. Det är vår mission, det är det vi försöker göra. Och den här jakten på nya berättelser, ja, den här vårsamlingen är lite grann någonstans att säga så här, ja, hur har jakten gått? Och den har gått ungefär så som vi kommer få reda på här nu. Framöver den närmsta 45 minuterna, någonting sånt. Ni kommer att få träffa Moa Åström som kommer att berätta om våra Playhouse Readings som hon projektleder. Ni kommer att få träffa Elisabeth Claesson, vår konstnärliga ledare, som i sin tur kommer att låta er få träffa två av USAs mest hyllade och spelade dramatiker, Aaron Posner och Lynn Nottage. Ni kommer dessutom få ett litet smakprov från föreställningen Limas berättelse som vi repar för fullt. De är mitt uppe i allting och tycker naturligtvis det är toppen att få spela en liten bit av pjäsen för er ikväll. De har så lite annat att tänka på. Så det ska vi bjuda på. Och vi kommer också, ni kommer att träffa Amanda Jansson, en av våra riktiga Playhouse-favoriter, som kommer berätta lite grann om vad hon har för tankar kring att hon ska vara med i Instant Playhouse. Och vår projektledare kommer också berätta lite grann om Instant Playhouse. Så det är vad vi har framför oss. Men på Playhouse börjar alltid processen med läsandet av en ny pjäs. Så därför så tycker jag att det är logiskt att vi lämnar över till Moa Åström för att berätta om våra kommande Playhouse Readings. Det var bra. Det var en klocka här som man kan ha tid här. Det är perfekt. Gud vad bra. Hej! Vad kul att se er. Hej! Ja, nya berättelser. Och där är ju precis för readings ofta första steget och ett väldigt bra exempel på det här. Där är ju faktiskt pjäserna ganska ofta så rykande färska att när vi hör av oss till förlagen och vill göra readings av de här så har de inte alltid haft sin urpremiär ens än borta i USA och i Storbritannien och så. Ibland får vi göra det och ibland så får vi ha tålamod några veckor eller månader och hoppas lite. Så. Men en reading helt enkelt, för er som inte vet vad det är att vi tar in skådespelare för en dag och jobbar med dem ett antal timmar och repeterar och läser igenom pjäsen. Och sen på kvällen så har vi helt enkelt en dramatiserad läsning av det här manuset. Och då väljer vi ut liksom våra senaste absoluta favoritpjäser. Och vi kämpar lite med det här. Det är så svårt att ge en rättvisande beskrivning av vad och hur en reading är om man inte har varit
teaterupplevelse i all sin enkelhet. Så har ni inte testat det så kan jag verkligen varmt rekommendera det. Ja, det är många som nickar här. Jag kände själv när jag började jobba här och såg min första reading att det var så här, wow, det är ju verkligen att uppleva som en hel föreställning. Så, trots att det bara jobbats med det en dag. Så det är häftigt. Så, hur många är det som har varit på en reading? Härligt. Kan ni också dela med er till de som inte har det så här. Jag tycker att det var fina upplevelser. Ja, vårens pjäser kommer här. 6 mars har vi vår första reading och det är av en pjäs som heter The Niceties, skriven av Eleanor Burgess, tror jag man uttalar hennes namn. Och det här är ju, får man säga, en pjäs som nästan är som gjord för att ha reading av, för den är ett samtal mellan 2 personer. Och det börjar som ett samtal, ska jag säga, och eskalerar ganska raskt till en ganska hetsig debatt eller ett gräl skulle man nog kunna kalla det faktiskt. Och det är mellan 2 personer som befinner sig på ett elituniversitet, ett amerikanskt elituniversitet, och det är studenten Zoe som är svart och professorn Janine som är vit. Och Janine ska helt enkelt ge feedback på Zoes uppsats som handlar om slaveriets koppling till den amerikanska revolutionen. Och professorn håller helt enkelt inte alls med om hennes grundtes, kan man säga, i den här uppsatsen. Och där tar det här samtalet och debatten sin början. Och jag skulle säga att det som jag tycker är det smartaste, som är väldigt bra med den här pjäsen, det är att det här är inte 2 personer som står liksom helt, som är så motpoler till varandra rent politiskt och värderingsmässigt, så är de inte, utan de är båda liksom demokrater på vänstersidan. Så borde kunna hålla med varandra om ganska mycket och hamnar ändå i den här klaschen med varandra. Det är vad jag tycker gör den här pjäsen spännande. Hon har också skrivit det själv. Dramatikern i början av manuset på försättsbladet så står det: Resist the temptation to think of only one of them as a mouthpiece for the truth. Så den är en smart liten pärla i pjäsen. Sen har vi 3 april. Då är det en pjäs som heter The Bandaged Place av Harrison David Rivers. Och det här är en superfin, jättevälskrivet drama, superfina karaktärer. Och det handlar om, i centrum står Jonah som är en 25-30-årig ungefär dansare. Men just nu när pjäsen börjar så dansar han tyvärr inte alls, för han ligger mest hemma och försöker återhämta sig efter något som han har blivit utsatt för av sin ex-pojkvän Ruben. I pjäsen finns också Ella, hans dotter. Han blev pappa tidigt. Den här dottern har bott hela sitt liv hos sin gamla mormor. Så det här är en av många saker som Jonah kämpar med. Att försöka få en bättre kontakt med dottern och försöka bli en bättre pappa, helt enkelt. Och han kämpar också med den här fortsatta relationen med det här exet Ruben som inte riktigt vill helt försvinna ur hans liv utan hör av sig då och då. Det är svårigheter i att faktiskt motstå de kontaktförsöken. Så det är som några veckors nedslag i den här Jonahs liv, och det är en jättefin, tycker jag, gripande berättelse om att vara människa. Helt enkelt, och hur svårt det är ibland och hur svårt det kan vara att bryta sina mönster som man kanske fattar någonstans att det här är inte bra, men det är ändå svårt att förändra, men hur vi ändå kämpar alltid som människor för att försöka förbättra våra liv. Så den är en jättefin berättelse. Och sist men inte minst, 10 maj så har vi en pjäs som heter Girl in the Machine av Steph Smith, en skotsk dramatiker. Och det här är en spännande och lite obehaglig pjäs, tycker jag faktiskt efter att ha läst den. Den utspelar sig i en dystopisk framtid som inte är en framtid kanske jättelångt fram. Och där har det lanserats den senaste nya tekniska innovationen, gadgeten, som heter Blackbox, som är en form av headset som människor har börjat använda, och det här headsetet ska helt enkelt hjälpa dig att
Vi är fri från stress och vardagskvalen och bara lämnar dig och känner dig fri och varm och avslappnad och välmående helt enkelt. Och det här blir ju en enormt populär produkt som sprider sig snabbt över världen. Bland annat då till Polly som är en av karaktärerna i pjäsen. Det är Polly och Owen som är tillsammans. Och Polly får en sån här och Owen. Och sen börjar det ganska snabbt komma vittnesmål då om inte så trevliga bieffekter kan man säga av den här produkten. Men den är väldigt svår att släppa ifrån sig så att den skapar en spricka i relationen mellan Polly och Owen. En spricka i relationen och i deras upplevelse av verkligheten. Jag dristar mig till att säga. Så att den är spännande. Lite läskig. Yes. Så det är de 3 readings vi har under våren. Och ni som är Playhouse-vänner, ni har nu alldeles nyss fått ett mejl av oss där det finns info om de här pjäserna och där det också står rabattkoderna för att boka era fribiljetter. För är man Playhouse-vän så har man ju boka fribiljetter till varje reading. Så det finns nu att boka. Så är vi sugna personer och kika på mejlet och det är bara att slå på. Ja, det var det om vårens readings. Så då lämnar jag över till Elisabeth Claes. Ja, i maj, hörni ni, utöver den här Girl in the Machine så händer också någonting synnerligen spännande som aldrig har hänt förr här. För ett par år sedan så satte vi upp en pjäs här som hette Livet suger, Life Sucks, baserad på Onkel Vanja och skriven av Aaron Posner. Och den hade jag glädjen att regissera och till vår stora glädje så hörde Aaron av sig här för en tid sedan. Och han håller på att jobba på en ny pjäs, en ny Chekhov-adaption. Och undrade helt enkelt om inte han kunde få ta vägarna förbi och workshoppa den här pjäsen några dagar här hos oss i maj. Och sen avsluta det med en offentlig reading för att se hur detta workshoppande går. Så att här har vi verkligen en ny berättelse på gång eftersom den de facto är under produktion. Och Aaron Posner bara lite snabbt, för ni ska alldeles snart få träffa honom. Han är här någonstans i ett möte, hoppas jag, sitter i Washington och väntar på att vara med. Och kom du Daniel, som ska hjälpa mig och se till att det här förhoppningsvis fungerar. Aaron Posner är ju då en av USAs mest spelade dramatiker. Han har skrivit 20-tal pjäser, de flesta är just bearbetningar av klassiker, väldigt mycket Chekhov. Han har också regisserat över 150 pjäser i USA och varit konstnärlig ledare för flera av de största regionteaterna. Han är en prominent herre. Och ja, ni ska få träffa honom, hoppas jag. Alldeles strax. Vad tror du? I can see him. There he is. In my world, here you are. Can you see me? I can. Can you see me? I can see you. Can the audience see Aaron? Yes, no, maybe? So, I have to do something. Yay! So hello again, and thank you so much for joining us. So I've told them Okay. I told them part of your amazing bio, basically, and also told them that you've done a lot of Chekhov adaptations. And we spoke yesterday a bit, so you kind of, one thing that I found very fascinating was the way you spoke about Chekhov. So could you kindly tell us about why Chekhov? Yes, good question. I guess it's the playground that he created. That as any playwright creates a sort of world around them, there was something
I sort of said when I was first exposed to it, I found Chekhov both incredibly compelling and that it upset me quite a lot. I found it, I felt personally indicted by the characters, I think. And in the same way that sometimes when you meet a person, you might really like them, but they also can piss you off really badly, or you see yourself reflected in some way, and therefore they're powerful for you. So Chekhov, I feel like, was that way for me, that it was very powerful for me when I was young in a very kind of love-hate relationship. And after doing, and so I didn't start these until much later in my life. I directed some Chekhov one acts a million years ago. I had spent about 20 years writing plays in what I now think of as my reverent adaptations, where I was adapting novels and short stories, but always sort of very much serving the original author. And so if this story by Dostoevsky or Chaim Potok or whoever it might be, I was sort of being a midwife to bring their novel or short stories to the stage, sometimes working with the original author, but always trying to serve them as a sort of servant or midwife. At some point, about a little over 10 years ago, I felt the desire to write something that was more personal, that was more something I really wanted to see, and I started thinking about what that might be. And in a conversation that started around Chekhov and around The Seagull, which had been my first of his plays that I had found that I was in love with when I was young, I was in a conversation with a group of actors. I was actually directing a production of Sarah Ruhl's The Clean House. No, not The Clean House, sorry, The Vibrator play, in the next room for The Vibrator. Did you direct that? I directed it at Woolly Mammoth Theater here in Washington, D.C. I directed it. Oh! I didn't know that. Yeah, I directed it at Sibyllegatan. Yes, amazing. Yes. I love that play. In fact, well, I've been working on that play, which has a kind of, the ensemble is very Chekhovian, and I started a conversation about Chekhov with that theater, and that was when I first made a joke to somebody. I was talking about how I loved The Seagull and I hated The Seagull, and it upset me, and there was lots of things that I wanted to engage with about it, and as a joke I said to somebody, I should write my own adaptation of Seagull. I should call it Stupid Fucking Bird. And a couple days later I thought, maybe I really should write my own adaptation of The Seagull, and I should call it that. And so I started, that's when I first found myself sort of splashing around in Chekhov's world, and found very quickly that the plays really spoke to me, they upset me, there was a lot that I wanted to comment about them. They gave me an opportunity to write things that, because his characters go so deep and are so complicated, they sort of gave me an opportunity to write a lot of things that I felt very strongly. And so that was the beginning of it, which took me from Stupid Fucking Bird through Life Sucks, my adaptation of Three Sisters called No Sisters, in which there are no sisters, and now to The Cherry Torture. Yes, and just to mention, because, and obviously you're not the only one who likes Stupid Fucking Bird, because if I recall correctly, it's been produced more than like 250 times all over the world, and was when, like in 2015, the most produced play in the United States. It was one of them, yeah. And it's with the cherry torture, like you say about the cherry orchard, which is körsbärsträdgården in Swedish, that we hope to see you in May doing a workshop on that. So that leads me to my second question, which is, in the best of worlds, leaving Stockholm, what do you hope that workshop has given you in writing this play? My biggest goal with all of these Chekhov adaptations, and I suppose this is true of anything, but is, I think his genius, his greatest genius, was not, his plots are not that interesting, and it's not that much happens in his plays. He was telling deep, complicated, radical truths about human beings that I think transcend time, and I think all kinds of boundaries. I have tried, to the best of my limited ability, to tell as much truth as I understand about human beings, to sort of match his truth. And whether that, and to the degree that the plays work, is if I'm hitting truths that people
really recognize and that can go deep for them. So there is every now and then in my plays when there is that kind of laughter where people are, I've called it the ha-ha ouch, where you are laughing but it hurts at the same time. So that's what I'm looking for. And so this would be the first time I've ever done a workshop outside of the United States, and to be working with actors that I don't know in a different country, in a different place, but to be able to say, are these truths resonant? Are these people that you recognize? Does this feel like we are getting at something? Because you can sort of, whether we can name it or not, we recognize falseness, and we recognize whether somebody is doing their best to say real things that matter. So that will, when I leave, I hope to know whether what I'm doing with that play has been able to cross those boundaries and resonate for the actors and hopefully for the audience that we presented for when I'm there in May. And I think just referring back to our conversation the other day, and also the experience of working with Life Sucks and the experience the audience had from the feedback we received, I think you really accomplished what you said you wanted to accomplish, because that was a lot of the experience that people had. But you also said you liked Chekhov because he made you feel seen. Yes. You said the other day, and I think that was a beautiful way to put it. And I think Chekhov and you then make us feel seen. So, yeah, writing plays is a very complicated, very expensive form of therapy in some ways, because when you sit in an audience and people all respond in a way to something you wrote and in a way that they recognize it, you then know that you're not alone in that complexity or in that difficulty or in that. You go like, oh, this is resonating, and you feel you feel together with people, which I think is one of the great things about theater overall, is you get to sort of all be broken together, or all be connected through shared experience that way. And one last question, if I may. I know that you say, or you said that you are slightly obsessed with amazement. Could you just say something about that? Well, it's just the way the world feels to me. For whatever reason, I can't quite believe anything that happens is real. I kind of everything that happens sort of slightly shocking. The fact that I'm going to have a birthday soon, and the fact that I'm as old as I am doesn't seem possible to me at all. And the fact that that baby's fingernails are only this big doesn't seem possible. And the fact that I am talking to you. I'm in Washington, D.C. You're in Sweden. How is that possible? It's absurd. So it was interesting. I was listening to a podcast last night, actually, that a playwright friend of mine sent me about the sort of the value of awe and wonder, and that that it actually is sort of physiologically therapeutic, that it's actually good for you to feel. It opens your emotions up, it connects you with other people. But for whatever reason, like I find everything amazing, and I think that when you can put people in a state of awe and amazement at other human beings, again, it's another way of connecting, and that's why I do this. Oh, I'm so looking forward to meeting you in real life, because I'm a sucker for awe. There's an awe institute in the United States, of course in the United States, which has this amazing research, and among other things, and I have to say this, sorry, but do you know the reason awe is so powerful? It's because it's the only time that our sympathetic and the parasympathetic nerve. That they the vagus nerve, right? Yes. The sympathetic, yes. Yeah. And mostly, one is active and the other one is passive, and they go like this. But when we're in awe, or when we have an orgasm, actually, they are equally active. Wow. Wow. So I will send you off with that, and thank you so much, Aaron Posner. Thank you. Ja, precis. Jag blev alldeles till mig här.
hoppas att ni då alla kommer den 31 maj när det har workshoppats här i 3 dagar. Och så får vi höra vad det är för den här Cherry Torture som arbetsnamnet är. Förlåt? Den ryker idag. Ja, det är senrök. Det är senrök. Den är helt ofarlig. Dessutom är det sånt som används på operan, så det ska inte störa rösten. Bara så att det är. Men vi ska ta oss vidare till en annan händelse, nämligen vårens huvudproduktion. Limas berättelse. Den är ju då, nu ska jag ta fram min fusklapp så jag kommer ihåg. Den är ju skriven av Lynn Nottage, en annan synnerligen prominent dramatiker. Hon har lyckats med konststycket att vinna 2 Pulitzerpris. Hon har så mycket priser så de orkar inte ens gå igenom, höll jag på att säga. Hon är också en av USAs mest spelade dramatiker och hon är aldrig spelad i Sverige. Och som ni då vet så vill vi gärna hit de nya berättelserna, de nya rösterna, så det blir känns ju fantastiskt att få introducera henne som den 29:e dramatiker vi faktiskt introducerar som ny dramatiker i Sverige, så blir det Lynn Nottage. Och Mlimas berättelse ligger mig och oss extra varmt om hjärtat för att vi läste den redan 2018. Jag läste några av hennes pjäser, tycker mycket om dem, men Mlimas slog till direkt i hjärtat. Och sen har vi varit på gång några gånger med den här produktionen, men av olika anledningar så har vi inte riktigt gått i mål. Men nu kommer det att hända. Och Lynn skulle också ha varit med på länk, nu är hon på resande fot. Jag har spelat in ett litet samtal som vi hade här om aftonen. Hon berättar gärna de berättelser som hon tycker inte får höras. Olika öden som inte får höras. Och i det här fallet så är det Mlimas öde. Och Mlima är en elefant. Hon hade när hon skrev den här pjäsen läst mycket om elfenbenshandel och det faktum att det då när pjäsen skrevs fanns 25 stycken stora savannelefanter. Den här jättemärkvar. 25 exemplar. Och då gjorde hon research på individuella, ja inte bara hon då, men det hon kunde hitta om en specifik individuell elefant och lät hans berättelse då bli en pjäs. Och ni ska alldeles snart få se ett litet utdrag ur den här pjäsen. Men storyn i korthet, bara så att vi har någon uppfattning, det är alltså att vi får följa elefanten Mlima som dödas för sina betars skull. Och sen så får vi följa betarna och deras resa genom världen. Men först ska ni få höra lite grann vad Lynn Nottage har att säga. Och då kommer jag ropa på min vän Daniel igen. Ja. Kom Daniel! Det är igång. Jag behöver inte göra någonting. Nej. Och inte du heller. Jo. Snart ska jag göra någonting. Så kommer det vara. Ja, men vad bra. Då lämnar jag nämligen över ordet här till Lynn. Får vi höra vad hon har att säga. Thank you for taking this time, and thank you for allowing us to work with your wonderful play. We've already told the people who are here watching about at least some of your amazing achievements and etc. But what inspires you to be a playwright? Oh, thank you for the question, and hello everyone. I'm really glad to be here. I'm really delighted that you're putting up Mlima's tale. So the question is, what inspired me to be a playwright? That's always such a complicated question because I never quite know how to answer it in a really simple way. But I think that for me, theater really began when I was young, when I was sitting around the table, my kitchen table. My mother was a school teacher, and after work, she'd come home, she'd kick off her shoes, there'd always be a ton of other women like her sitting around the table, and they'd have this big jug of wine, and they drink wine and they tell stories. And so I think that my very first theater space was our kitchen.
where, as I was doing my homework, my ears were wide opening, listen to all these women tell stories about their lives, tell stories about their work, and on some level, I think that that's what I wanted to do, is to be a storyteller, is to replicate the kind of intimacy and warmth and collective spirit that I felt when I was young in that kitchen. And I've also read somewhere that you've said that you also have a particular focus on stories that you feel haven't been told. Yeah, I think that one of my interests is telling stories of people who are marginalized by circumstance, people who don't often get their stories placed center stage, and I think that really stems from being a Black woman growing up in America. When I looked at television, when I went to theater, it was very rare that I saw stories in which a person who looked like me got to stand center stage and move through that story as the central character. And so I think my interest has always been to tell the stories of people who are marginalized, people who don't necessarily get to have their spaces illuminated. And I'm thinking, obviously, since your plays have been played a lot all over the United States, but also many other countries, so the want for people to hear those stories seems to be great. Yeah. Well, I think that one of the reasons that my plays get done as often as they do is that I'm really interested in several things. I'm interested in centering the voices of women from the African diaspora, but I'm also interested in exploring multiculturalism in an organic way on the stage, is looking at some of these cultural collisions that we have in our lives that we don't often put up on the stage, and we often don't put up on the screen. So then you chose to write a play about an elephant. Yes. And of course their stories is not often told on stage, but what else made you write this particular play? Malima's Tale really came out of a conversation that I was having with film director Catherine Bigelow, who at the time really wanted to figure out how do we raise awareness about elephant poaching, which when we first started working on this was probably 2016, and elephant poaching was reaching catastrophic levels, and we were looking at a potential extinction event. And so it felt like really dire that we do something to raise awareness. And to most people, you think about the devastation of wildlife and it feels remote and it feels invisible. And we want to somehow figure out, how do you capture a story that shows the breadth of poaching, shows how many people are complicit in poaching, and shows like the intricate web of people who are responsible from killing the elephants to the people who are actually brokering the tusks to the people who buy those tusks. So that's really how we came to this particular story. And what surprised you the most when in how the play have been received? I was just hoping that people would accept a story in which the central character was an elephant who becomes a ghost, who travels through that they would make that little leap of faith and embrace Malima as a character. And I was just surprised by how well the play did, because it was unlike a lot of things that were being staged at the moment. And what's your hope, like, for the audience, and some of them you're talking to right now, when the audience leave after seeing Malima, what do you hope they experience during the play, and what do you hope they bring with them? Well, I very specifically chose to give Malima language so that people could be in dialogue with this particular character in a much more complicated way, that they could see him in 3 dimensions and understand that he has a story and he has a life
and when he was killed, that life was extinguished, and that a creature like Malima, a magnificent elephant who's a great tusker in Kenya, is very rare right now. You know, when I began writing the play, there were only 25 great tuskers left in the African wilderness. And what I found was really fascinating about the elephant that I based Malima on is that he was hyper aware of the fact that he had these magnificent long trunks that were very precious, and an animal that probably when he was younger was very much the king of his domain had gone into hiding and had spent the most of his life trying to hide from humans and hide from other elephants, because he knew by virtue of having these magnificent tusks that he was a danger not just to himself but a danger to his entire community. And that's something that I found really fascinating, is doing research about individual elephants and just how smart and self-possessed and community-minded elephants are, and that they're creatures that feel intensely, and they're creatures that mourn each other when they die. And I don't think that we think in those terms. You know, I think that we think about animals in a really abstract way without fully understanding the complexity of who they are. And if you get to wish, what do you wish the audience will do when they leave the theater? You know, I hope that people will, you know, the play is not just about an elephant. You know, it's also about climate change. It's about a shrinking ecosystem. It's about poverty. It's about the way in which animals and humans can compete for food sources. And I want people, and that's why I drew the play in the way that I did, is to think about the entire ecosystem and think about our connectivity, that the gesture that we make that may seem small in our homes may have this devastating impact on someone who's living half a world away. And that's what I want people to think about, is just the interconnectivity of our world right now and how we can make subtle shifts in the way in which we consume and the way in which we behave that can have these ripple effects and repercussions in other places. Thank you. I'm going to look at my little note and see. Yeah, one more thing that I would like to ask you is, so you wrote the play in 2018 or 17. We don't remember. 17 or 18 we talked about earlier. So how do you think, considering now it's 5 years later, that affects the play and the relevance of the play? Well, you know, the play still has a great relevance, even though since I wrote the play and since we premiered, China has banned the purchase of ivory, and so that has been a very, very important step toward protecting elephants. But unfortunately, we still see that many of the places that are the natural habitats of elephants are in the midst of armed conflicts and in the midst of land conflicts, and so elephants remain very much in jeopardy. Well, thank you very, very much for taking the time, and hope to see you in Stockholm soon and that you're able to come in and see the production. That would be Thank you very much. Thank you. Alltså, som vi hoppas ska kunna komma hem och kika på produktionen vad det lider. Ja, ni ska strax få se ett litet utdrag ur föreställningen. Men vi behöver rodda om lite grann inför det. Så jag tänkte passa på att ställa en fråga till er. Jag tänker att om man frågar folk, sägs det så här: ja, vad skulle du vilja se? Vad skulle du vilja ha för kulturupplevelse? Vad skulle du vilja göra för kulturupplevelse? Då svarar man antingen ja, Beethovens 9 eller Sound of Music. Ja, jag vet inte om det stämmer, men om man frågar folk, vad är din största kulturupplevelse? Vad är liksom den största grejen du har varit med om som du tycker verkligen var fantastiskt?
då är svaret aldrig Beethovens nya utan då kan svaret vara så här, jag blev nedsläpad ner i en källare på någon teater och det var någon föreställning, jag hade ingen aning om vad det hade, men det var helt otroligt. Eller någon drog med mig på en konsert och så kom det in en flamencodansare och det var ju helt otroligt. Det är de där grejerna som vi inte riktigt vet som är grejer. Och ni är ju verkligen pionjärer. Ni vågar ju gå på pjäser som ni inte vet vad de kommer att handla om och som ni inte oftast känner till vem som har skrivit och så vidare. Och vi är lite nyfikna på, för vi vill ju hitta fler som er. Så vi är lite nyfikna på, vad är det som får er att lockas till det där som är lite mer okänt än kanske Sound of Music? Ni kan väl prata lite med varandra om vad är det som lockar i det här lite okända kulturregionen. Varsågod. Det pratas i alla fall. Det var är det någon som vill dela med sig? Vad är det som lockar er till det här när man inte riktigt vet vad man ska bli bjuden på? Ja, inte att man inte vet riktigt vad fan ska hända. Att man inte vet! Det faktum att man inte vet. Det är Och då är det så sjukt, för jag ser ju varenda pjäs 3-4 gånger. Varje gång så ser jag någonting annat. Ja, det är härligt. Jag upptäcker saker 3:e gången. Gjorde de sådär förra gången? Ja, men härligt. Härligt. Någon annan som vill dela med sig? Vad sa du? Man är trygg med kvaliteten. Det är också så att det är inte någonting som man kan få till livet att man förstår direkt. För det berör, det är bra texter. Texten är ju här, det är ju väldigt viktigt. Härligt, härligt. Texter, att ni känner er trygga med att ni får bra texter. Något annat som ni tänkte på? Man vill utmanas. Man vill utmanas. Och utvecklas. Man vill utmanas och utvecklas. Det är bra. Ja.
Man har tröttnat på klassiker. Man vill se något nytt. Och nu, jag hoppas jag inte trampar någon på tårna här. Så de kan ju ha haft liksom Sound of Music som grej. Det är okej. Jag somnade på det. Det somnade. Och riktigt. Ja, men det gör man inte alltid. Så. Men sen också här, man känner sig som en del av en familj. Det är det där som är gulligt med den lilla teatern. De saker man känner det och så. Man känner sig hemma. Ja, men härligt. Härligt att höra. Ja, men vad fint. Vi är nyfikna på vad ni alla tycker och det hinner vi ju inte höra nu. Så att vi kommer att skicka ett litet mejl också och fråga vad är det som lockar en till de här grejerna man inte riktigt vet vad man kommer att se. Men som sagt var, nu ska vi få se en liten bit ur Nimas berättelse som regisseras av Dennis Sandin. De har repeterat i ungefär 3 veckor så de är liksom mitt i hela grejen. Och nu har ni fått höra vad pjäsen handlar om lite grann. Det är alltså den fantastiska elefanten Nima som dödas och vi får följa hans betar genom världen och alla som hanterar betarna på olika sätt. Och när den scenen ni ska få se så har de här betarna rört sig hela vägen till Vietnam där en elfenbenshandlare som heter Thuy Phan presenterar de här fantastiska betarna för skulptören Mäster J. Varsågod. Rain beats a leopard's skin, but does not wash out its spots. Rain. Rain. Jag är mållös och hedrad över att ni vill anförtro mig dessa magnifika betar. Jag ville att ni skulle få se dem med egna ögon. Jag visste att ni inte skulle tro mig annars. Magnifika! Vad tänker ni? Herregud, Jag känner likadant. det här kommer inte bli lätt. Jag tänker för mycket. Det var länge sedan jag såg sådana stora betar. Inte sedan jag var ung. Vad har ni fått tag på dem? Jag räddade dem från en sämre skulptör som hade förstört deras skönhet. Jag kände att det bara fanns en man som var värdig dem. Vad ska jag göra med er? Ni är konstnären. Det vet ni bäst. Jag känner att de borde samspela. Maskulint och feminint. I ett sånt här par är det alltid den ena som är den dominanta, den maskulina. Titta här. Dessa tillhörde en stor elefant. Makalöst. Underbar färg. Lena, förvånansvärt fläckfria. Du ser ringarna. Man kan nästan avgöra åldern. Runt 50 år. En elefant från savannen utan tvekan. Sällsynt. Väldigt sällsynt. De flesta stora elefanter är sedan länge försvunna. Makalöst. Jag känner att man kan göra något helt unikt av de här. Det gläder mig att höra. Är det något jag borde tänka på innan jag börjar? Hur så? Är det något som är fel? Ja, numera är jag försiktig. Förbudet gjort det svårt för mig att fokusera
och mitt hantverk. Plötsligt känner jag mig som en brottsling för att jag gör det jag alltid har gjort. Myndigheterna vet inte bättre. Det är inget oroa sig. Jag är ju buddhist. Jag skulle aldrig kunna döda för min konst. Allt material ni ser här i min ateljé är lagligt av gammalt ursprung. Jag vill ha lite ord på att dessa arbetare har kommit hit etiskt och rättssäkert. Ja. Ja. Sen förbudet så befattar jag mig inte med något som skulle kunna skada elefanten. Givetvis. De fanns på ett lager där det mesta var utgallrat innan lagen ens trädde i kraft. Jag räddade här åt er mästeri. Det är allt jag behöver veta. Jag är som ni. Hur mycket jag än älskar elfenben avskyr jag tanken på att döda för det. Det gläder mig att höra. Det känns bra att veta. Ja. Skapa bara något vackert så ska jag hitta den perfekta köparen. Vi har en bra bit fram till premiär, men jag tycker att det börjar se ganska bra ut ännu faktiskt. Verkligen. Tackar så mycket. Limans berättelse får alltså premiär den 22 februari. Och jag bara utgår från att du redan har bokat biljetter. Bra! Nästa steg i det här med att hitta nya berättelser. Nu har vi pratat om att vi har readings på pjäser som är så färska att de inte är spelade. Vi har pratat om den kommande pjäsen som nu är tämligen färsk. Vi har pratat om att det är en pjäs som är på väg att skrivas som vi ska jobba med i maj. Nästa steg är naturligtvis att spela pjäser som vi inte ens har kommit på ska finnas. Och det för mig till nästa projekt, Instant Playhouse nämligen, där ju ingen av pjäserna ens är påtänkta än kan man säga. Och för att berätta lite mer om det här så vill jag hälsa Moa Åström och Amanda Jansson upp. Ja, men det här är jättebra. Ska vi stå här? Jättebra. Jättebra. Det här blir bra. Ja, det här blir bra. Det är alltså Moa Åström som är projektledare för Instant Playhouse och har varit här på Playhouse sen vi drog igång Instant här på Drottninggatan.
Och så har vi Amanda Jansson som ju har varit med i 2 av våra Playhouse-produktioner, Människans hemlighet och Tårtljus, och nu som nu kommer vara med i Instant. Hur många här har varit på Instant Playhouse förresten? Ja, fantastiskt, fantastiskt. Ni som inte har det har ju verkligen något att se fram emot kan jag säga. Men Moa, om jag börjar med dig då. Vad är Instant Playhouse? Ja, det är ett projekt som vi gör en gång om året. Vi gör det för att 2 huvudskäl. Att kunna bidra till något gott tillsammans med er i publiken. Så att det är ett projekt där alla biljettintäkter skänks till välgörande ändamål. Och skapa ett lekfullt, galet, roligt teatersammanhang för både de medverkande och för er i publiken. Så att det är helt enkelt under den här helgen så samlar vi ungefär 50 personer totalt som är här på teatern och jobbar. Folk från teater- och filmbranschen som samlas. Och på helt omöjligt kort tid så skapas 5 stycken helt nya pjäser och föreställningar. 5 korta pjäser från scratch skapas på 1,5 dygn. Så skrivs de och repas in och det sätts ljus och det skapas koreografi och kostym och allting. Och sen så spelas de 3 gånger för publik under då lördag och söndag. Och alla biljettintäkter går till välgörande ändamål. Alla som är med ställer upp ideellt. Och det är bara en fest. En teaterfest. Det är en otroligt maffig, härlig, häftig stämning här. Både bland alla som är med och bland publiken. Det blir liksom en helt egen bubbla som jag bara kan varmt rekommendera att komma och titta på. Och för er som har varit på det tidigare så kan jag också berätta en nyhet för i år. Är att vi också kommer att ha med en koreograf och 3 dansare. Som ska... Så att det blir helt spännande. Så att vi kommer att ha en av texterna som skrivs då, på 4 timmar så skriver dramatikerna varsin text. Och en av texterna kommer alltså att både bli en teaterbeställning och tolkas i dans. På något sätt. Som vi inte riktigt vet hur det ska gå till. Men det ska Benke Rydman läsa. Han ska med som koreograf. Ja. Så är det. Om man får skryta lite då, något vi är väldigt stolta över, det är ju hur mycket Instant Playhouse har lyckats generera till välgörande ändamål. Jag vet inte räkna på det. Ja, ska jag räkna det? Ja, totalt med alla biljetter som har sålts och generösa givare som har varit med i projektet och gett liksom lite extra stora summor. Så har vi totalt hittills de åren vi har gjort det dragit in 2 993 385 kronor. Det är vi förstås jättestolta över och tycker det är så fantastiskt. Amanda, som sagt det har vi ju fått njuta av här på scenen en hel del och även glatt åt dina fenomenala insatser i Tunna på linjen. Jag gissar, även om vi har kortare repetitionstider här på Playhouse så brukar de vara lite längre. Hur känns det nu när du ska få göra Instant Playhouse? Ja men kul! Alltså teaterfest vill man ju alltid gå till. Ja, men det känns spännande. Jag tycker det är jätteintressant vad tid gör med ett resultat. Alltså har man för mycket tid då hinner man tänka jättemycket och ifrågasätta vad man har för idéer. Men när det är så här kort tid då är det ju liksom bara att köra på. Och så får det bli. Det blir inga bromsar. Nej. Precis. Och normalt sett så har du kanske, nu kommer du ha totalt kanske 8 timmar från det att du får texten tills dess att du ska stå på scenen. Alltså effektiv arbetstid tills dess att du ska stå där och vara klar. Vad har du för taktik? Nej men det är väl det där att bara Köra. Ja men alltså slänga ur sig, alltså våga bara kasta sig ut. Och så får man stå i skiten. Alltså det är bara att liksom. Det fina är ju att man sitter ju i skiten tillsammans. Ja, exakt. För alla på scenen sitter i skiten ihop. Ja men jag tycker också att det är ju, alltså ni som är här och kommer och kollar på Playhouse vet ju om förutsättningarna. Vi vet absolut om förutsättningarna också. Alltså det känns ju som att man verkligen är tillsammans. Det som Instant brukar ge är också ett möte med liksom lite nya regissörer, skådespelare och människor som man inte jobbat med tidigare som vi sen ofta ser poppar upp i lite andra sammanhang. Kanske som i viss mån som en
som ett resultat av att man har mötts här och gillat varandra, så börjar man jobba ihop någon annanstans också. Du kanske kan säga någonting om vad vi har för fler som Amanda kommer att få lajva med? Ja visst, leka med. Ja, men vi har till exempel Anna Pettersson kommer att regissera en av uppsättningarna då. Hon är konstnärlig ledare på Stockholms Strindbergs intima teater, så heter det. Och har ju också gjort nyligen en väldigt hyllad uppsättning på Dramaten, ett blockhem. Så hon är en av regissörerna. Vi har förhoppningsvis, lite ny rolig grej i år, så vi får se, det är inte helt klart men förhoppningsvis kommer en av dramatikerna att vara Bess Wu, en av våra favoritamerikanska dramatiker som ska skriva liksom på distans från USA. Och sen så ska hennes text vara med och så ska vi hinna översätta den också, ännu mindre tid. Det har blivit lite för lätt. Ja, det blir lite så. Och vilka har vi fler? Vi har Anna Takkanen som ju senaste åren mest har varit aktuell som regissör och också varit teaterchef på Stadsteatern här bland annat. Hon kommer med på scen som skådespelare. Hon är ju skådespelare i grunden. Och fler vi har på scen är till exempel Cecilia Frode och Annika Andersson. Så det är några. Och leka med det. Är det någon, om du fick ha någon sån här drömroll, Amanda, så här, ja men nu läser jag manuset och vad får jag spela? Är det något? Ja, vad skulle det kunna vara då? Ja, men alltså jag skulle vilja göra något roligt. Alltså så, jag tycker om att jobba med kroppen och lite dialekter. Så. Alltså, så det vore någon speciell dialekt? Nej, alltså ge mig. Säger jag mycket. Ja, men vi funderar ju alltid på olika teman och sådär som vi ska ge dramatikerna. Det kanske blir dialekter den här gången. Städer, dialekter. Ja, men här, du Amanda säger att det fasansfulla skulle hända att man är bortrest när det är Instant Playhouse 5-7 maj eller ja, jag vet inte, någon gifter sig eller man bara kan inte se dig då. Finns det någon annan chans man kan se dig på Playhouse i framtiden? Ja. Vad kan det vara? Ja, men det är ju så att vi ska sätta upp tågljus igen. Och det tycker jag ska bli jättekul. Jag sa ja på en gång när Elisabeth ringde. Alltså, nej men för jag tyckte det var jättekul. Det var ju också liksom, sen har ju både komiska liksom grejer i sig. Och också det här den där vibrerande lilla strängen. Och det var ju, vi spelade ju den när det var pandemi. Så vi spelade ju för max 50 några gånger på stationen. Så det ska bli kul att spela den för en förhoppningsvis full salong. Ja, och för er som inte har sett den kan jag säga att pjäsen är helt fantastisk, föreställningen är helt fantastisk. Och även om det inte vore det så är det värt bara för att få se Amanda. Så nervbra. Faktiskt helt obetalbart. Garanterat. Ja men tack så jättemycket Moa och Amanda. Ska vi också bara säga att det blir biljettsläpp för Instant i mitten av mars. Exakt, men det kommer såklart komma ut på hemsida och mejl och sådär. Mitten mars ungefär. Och spelas alltså 6 och 7 maj endast. 3 föreställningar totalt. Så när biljetterna släpps, haffa! Haffa biljetter. Bra, nu, bra. Tack så mycket Amanda. Men med detta sagt så har vi faktiskt kommit till slutet på programmet. Och vi hoppas förstås att vi ska vilja stanna kvar en stund och mingla lite till. För vi kommer ut och säger hej och sådär. Så stanna gärna kvar en stund. Men om vi måste springa hem så hoppas vi i alla fall att ni ska komma tillbaks och ta del av alla våra nya berättelser i form av våra readings, i form av Limas berättelse, i form av vårt påsmälprojekt med Cherry Torture, arbetstitel och Instant Playhouse. Så ja, tack för ikväll och varmt välkomna.